Lördagskväll av August Strindberg. Vinden vilar, viken ligger som en spegel. Kvarnen somnar, Seglan tar ner segel. Oxarna blir släppta ut i gröna hagen. Allting rustar sig till vilodagen. Borkålssträcket drager över skogen. Drängen spelar dragklaver vid logen. kvisten sopas, gården krattas, trädgårdssängar vattnas och sirener skattas. På rabatten ligger barnens dockor under brokiga tulpaners klockor. Bollen i gräset lagt sig i skymundan och trumpeten drunknat ut i vattentunnan. Gröna luckor är och redan slutna, låsen stängda, reglar skjutna. Frun går själv och släcker sista ljuset. Snart i drömmar sover hela huset. Ljumma junenatten slumrar stilla. Still står gårdens nötta vedervilla. Men i stranden Ännu havet gormar. Det är bara dyningar från veckans stormar.